Programmet presenteras av Watto, en törstsläckande vätskeersättning on the go. Du hittar Watto hos bland annat ICA och Apotea. Då säger vi hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Den som skrattar förlorar. Idag har jag och Jonathan med oss två härliga gäster då, får vi säga. Det har vi. Vi har the one and only Glenn Hussein och hans avkomma. Välkommen hit. Tack så mycket. Tackar. Du har ju varit med många gånger förr, Glenn. Återigen nu här, varför det? För att det är så jävla roligt. Ja. Man mår ju bra, man skrattar ju röven av sig för fan varje gång. Och ju värre de är, ju bättre är det. Vad känner du, Tobias? Är du nervös? Ja, lite skräckblandad förtjusning kan man säga. Jag vet ju vad jag har honom och det är ibland inte alls. Ja, bara det är rädsla nog. Mm. Men det är väldigt kul att ha er här och det ska bli jävligt kul att köra. Ni som kollar, ni vet ju vad ni ska göra. Ni ska ge oss tummen upp på klippet och prenumerera ni inte på kanalen. Då får man inte veta när vi släpper ny dårskap. Eller hur? Så det ska man göra. Eller hur, Glenn? Ja, jag menar, jag håller med dig. Ja. Men nu, vad fan, nu slutar vi köta. Nu åker vi helt enkelt. Det gör vi. Har ni hört om kaninen som åt upp en enkrona? Han blev harmynt. Det var ju faktiskt jävligt bra. De är väl harmynt också? Har de inte en sån kluven där? Jag vet inte, jag är en kluven mule. Ja. Vad sa geparden när den var bajsnödig? Jag måste kita! Ja. Vad sa stammaren till den funktionsnedsatta ryska hockeyspelaren? CP. Det stod ju med tröjorna. Varför heter det rullstolsbunden och inte julbent? Ja. Det var faktiskt jävligt kul. Jag kunde tänka sig att julen hade deras ben. Ja, jag vet en så jag får på mig direkt. Va? Ja. Nej, jag tror att jag får lite så. Ja. Lite skit i bakhuvudet så. Ja, okej. Glasklart. Jag kan inte säga namnet. Nej, okej. Ja. Vad heter onanitävlingen som går av stapeln i november? Höstrusket. Nej, köper jag rätt då. Nej, det är inte väl. Jag ser det framför mig. Varför tar den blinde sin ledarhund i kopplet och snurrar runt i luften när han kommer in i baren? Nej, ingen aning. Han vill bara se sig omkring. Du ser det framför dig. Så en pudel i ett sånt här läderkoppel. Ja, det var kul. Ja, det var roligt. Har du sett en ledsagarhund vara en pudel någon gång? Vet ej. Jag har ingen aning om vilka de är. Om det är pekineser eller rottweiler eller vad fan det är. Pudel, ja. Var bor Sveriges mest uppgivna fotbollsmålvakt? Och mål. Han var dålig. Det är fruktansvärt dålig, men det är jävligt roligt ändå. Man skrattar lite förbannat. Åh, mål. Nej, det igen. Åh. Åh. Mål. Astma- och allergiförbundet uppskattar att cirka 3 miljoner svenskar lider av pollenallergi. Pollenallergierna uppskattar inte lika mycket. Okej, nu får ni hålla i er, för nu börjar mitt tunga att komma här också. Mm. Okej. Förlåt. Okej.
Är det riktigt grovt? Nej, inte så, men det är kul. Jag kör. Vad sa den finska mannen med funktionsvariation när han blev förälskad? Jag är sär. Alltså, finlandssvenska är kul. Det är en jävla grej alltså. Det är kul att han vill berätta att han är sär. Ja, vi vet. Ja, men jo, vi vet. CCCP. Vi har sett det. Ja, då får man ett gäng på sig efter den här, kan jag säga direkt. Är det så? I vilket land älskar man djursex? Nej. Turk i get. Får man ju dem efter sig direkt. Det är sjukt att jag aldrig har hört det. Nej, det är superstandard. Aldrig hört. Det var jättebra. Det var väldigt kul. Vilken fotbollsspelare använder mest hudlotion på röven? Fernando Torres. Ja, ja. Så där. Vilken fotboll? Kom på det här nu bara. Ja. Vilken fotbollsspelare är torr i bak och blöt i fram? Nej. Hector Ballerin. Jag vet inte. Men kom du på den så här bara? Ja. Stark. Ja. Ja, vad bra. Vad är det för skillnad på en prostituerad och en capricciosa? Capricciosa kan man få ut... Ja, jag får inte säga något. Jo, ja, capricciosa kan man få utan lök. Utan svamp. Utan svamp. Det förstördes ju rätt ordentligt. Utan lök. Ja. På pizzan så kan du plocka bort svampen. Ja, okej. Okay. Fall någon fortfarande var intresserad av den. Ja. Ja. Har ni hört att kronprinsessan har börjat sälja sina underkläder väldigt dyrt? Det är tydligen Victorias Secret. Kan man också få sig en bjum? Men det var ju bra som fan alltså. Vad hände med den katolska damen som blev tvungen att amputera ett ben? Hon blev protestant. Det tycker jag är jättebra. Ja, nej, sådär. Vilken kvinna vill bli först med att öppna en mataffär i rymden? Månika. Den är ju skitbra. Hade du lagt till Levinsky så hade det varit ännu roligare. Levinsky. Jävlar! Nu jävlar, nu wow. Är det grejer. Jävlar, det var snygg alltså. Månika Levinsky. Wow! Pulitzer i prisläge. Vad lagade Farbror Melker för maträtt när han ville testa på kannibalism? Kul att tänka sig det då. Kör vi strågan om? Kör vi strågan om? Kör vi bröd? Det är också ganska kul. Farbror Melker, kan vi få lite korvstrogan av Farbror Melker? Ja. Kul att tänka sig Farbror Melker som dyngkannibal. Han käkar upp Söderman och Österman och allt vad fan vet du. Heter det inte så? Jo. Det är Saltkråkan det heter. Hela jävla ön dör ut. Farbror Melker har alla i sin frys. Vad kallar man en smällfet kvinna med överfallslarm? Bara det är roligt. Jag kör.
optimist. Det är jävligt elakt. Ja. Men skitroligt. Ja, vi får... Det är helt makalöst. Vi får ringa och se hur det går för Babben Larsson. Ja. Vad var det? Brevet är bäst i test. Kan du fetglömma nu? Oh Jesus. Nej, fortsätta. Ja, gud ja. Åh, herrejävla. Alla säger alltid att jag har flera av min fars drag i ansiktet. Han var en riktigt usel fiskare. Mm. Ja. Vad heter den kinesiska fotbollsspelaren som har ett ben? Taiwan Shu. Tror jag spelar man faktiskt. Vilken karaktär i Saltkråkan har varit inlagd för mobilberoende? Det måste vara hon Skrollan. Du är inte med. Jag flög scrolla. Över. Ja, man scrollar fram på... Ja, okay, okay. Men det är nymodigheter, det kan det inte vara. Ja, mobiler är ju faktiskt nya. Funnits så länge. Okej, häng med nu. Den här är lite lång. Vad är likheten på hur Bert Karlsson vill avsluta jakten och på hur Jonas Gardell vill avsluta sin dag? Med ett skettig räva på vidöppen mark. Vidöppen mark, det är ju drömläge. Hur starkt! Det ska inte bara vara en liten glänta, man ska vara vidöppen mark. Ja, fy fan. Ja, det var så allt för den här gången. Fan, kul hade vi som vanligt, eller vad tycker ni? Ja, det är hysteriskt roligt varje gång. Och, nej, jag vet inte vad jag ska säga. Jag ringer ni nästa vecka, kommer jag direkt. Vad tyckte du om premiären, Tobias? Jo då, men det var som sagt skräckblandad förtjusning, men det var tur man kan klippa. Ja, kul hade vi i alla fall. Ja, det hade vi verkligen. Jävligt kul att ni ville vara med på alla fall. Ja, tack som fan. Ja, tack själva. Tack. Ni vet vad ni ska göra. Tummen upp om ni tycker klippet var roligt och glöm inte heller att prenumerera på kanalen så får ni reda på när vi släpper mer idioti. Så är det. Man får gärna lyssna på vår podd också. Ja, men det tycker jag verkligen man ska göra. Ja. Den som skattar förlorar podcast, missa inte det. Ja. Nu säger vi tack för idag. Det gör vi. Ha det gott. Ciao. Ha det.